åldersskylten upp i luften. Gröna lampan tänds och då släpper vi iväg här. Och vem är det som får den bästa starten in mot första kurvan jämt iväg? Ja, det är Bengtsson ifrån ytterspåret som får den bästa starten på Rion Holmen på andra platsen. Holmen får ett jättekast in mot andra kurvan och grejer att hålla i det där. Han matar på samtidigt som Ljungberg träffar Johans vänstra framhjul. Här har inga drivaxelbrott eller någonting. Johansson först utifrån alternativet i målgetningen på Anna Båla på femte platsen. Jaha, då gäller det att ta i. Bengtsson visade inte den här farten under kvalen, det kan jag säga. Nu var det helt annat drag i galoscherna. Alexander Andersson på andra platsen. Ljungberg som ligger på tredje platsen. Johan Adel ligger på fjärde platsen. Martin Johansson och Jesper Samuelsson. Bengtsson får en lite miste borta i målböjen ser ut som. Men håller undan. Alexander har inte samma fart ut på bortre rakan. Johan Holmen då på fjärde platsen. Kan du ta Ljungberg? Kan du inte göra Ljungberg? Håller undan. Alexander Andersson ut i alternativet. Johan Holmen kommer på vanligaste som är. Det här ser tufft ut för Johan att göra några riktiga poäng faktiskt. Ja, missade lite för mycket i starten. Överladdade in mot andra kurvan och sladdade bort sig där. Där tappar han insidan mot Martin Johansson också som kommer upp till tredje platsen. Sådana luckor får man inte bjuda på en sån här dag. Det verkar ha problem med styrningen här Johan eller vad det är. Eller om det är rattrosten som gör sig på mig, jag vet inte riktigt. Men han får inte körningen att stämma fullt ut. Men en som har körningen fullt ut i sin hand. Mats Bengtsson ifrån Körns M. Han där sladdar vi bort ja. Martin Johansson upp till tredje andra platsen väl mot Andersson. Ja, så är det. Samtidigt som Bengtsson går ut och tar alternativet. Kört tävling på två år sen Finnskogafestivalen 2013 här och innan dess så har det väl inte varit så mycket tävlande heller. Bengtsson har fått fram en ledning för Johansson på andra platsen. Alexander Andersson på tredje platsen. Jesper Samuelsson, Ljungberg på femte, Holmen på sjätte. Inför målgången, Bengtsson kommer att ta hem heatsegern. Johansson in på andra platsen, Alexander Andersson tredje platsen, Jesper Samuelsson på fjärde, Ljungberg på femte och Johan Holmen på sjätte platsen.